Sådär, välkommen tillbaka. Äntligen är vi framme vid Axvallas trippeltrav. Och vi ska gå igenom lördagens V75 här, tänkte vi. Men innan vi sätter igång så, som vanligt, så kommer vi ha lite andelsspel. Denna vecka är lite speciell, för nu ger mig även jag mig in i andelsdjungeln. Så jag kommer också ha två system som är lite billigare än Manfred. Så jag kommer ha ett 100-kronors och ett 50-kronors. Och de heter trav.se100 och trav.se50. Alltså trav.se ett och samma ord. Och Manfreds bolag heter trav.se200 och trav.se500. Nej, trav.se jackpot. Jackpot kanske, ja förlåt. Ja, det är bara för att vi öppnar. Vi öppnade bara på jackpot på lördagar. Jajamän, bara på jackpot-omgångar. Och sen även har vi fått upp våra nya fina hemsida nu på trav.se. Så in och titta på den nya hemsidan och även på Facebook, Sverige Spelar heter vi där. Och där lägger vi upp länkar till andelsspel och även till det mesta. Så om vi... om ni ser oss på Axvalla, så vinka till oss, säg hej, spela in en videosnutt så lägger vi upp den på vår Facebook-sida. Tycker bara det är kul om ni showar lite på oss när vi går omkring i våra trav.se-kapsar och pressvästar under lördagen. Vi kommer vara där både fredag, lördag och söndag, så att, säg hej. Ha, hur är det med er, gubbar, i värmen? Ja, det är bara bra. Jag kommer ju precis från Axvalla. Jag har levererat ett sånt här badkar, där badtunna med vedeldad. Så där har vi fyllt upp med vatten idag, så jag åkte från campingen precis, och nu har jag på mig, nu när inte kepsarna hade kommit än, så har jag på mig den här hatten, summer meeting. ja, vi håller tummarna för att kepsarna var i Norrland, så att vi har beställt en taxi express export transport som ska komma fram hit hem till mig i Monbitti med taxi, så vi hoppas att det kommer fram. Annars blir det så får vi sitta och klippa klistra eller något. Det går ju inte. Ja. Hur har du det nere i värmen då? Jens. Är det något drag i Halmstad? Ja, det är väl lite värmeslag här också. Nej, men det känns bra. Jag har landat lite efter. Jag var ju Årjäng förra helgen, så kommit tillbaka lite och känns kul att komma till Axvalla. Det är min första gång på Axvalla faktiskt, så jag tycker det ska bli riktigt kul faktiskt. Jaså, vad kul! Ja, det blir häftigt. Ja. Tanken är väl att vi ska gå runt lite på Axvalla och prata både med aktiva och även publik, har vi tänkt. Och liksom hänga med, kanske hitta någon längs med staketet som är kvar på V75 och lite sådana här roliga grejer. Så än så länge så ser det ut som att det ska vara uppehåll i alla fall på lördagen. Även om det är strålande solsken, så ska det inte vara regn i alla fall. Så att vi håller tummarna för att det blir så. Så slipper vi springa omkring i regnponcho. Men vi har ju jackpot 51 miljoner som sagt till lördagens omgång. Jag hade lite favoritparad förra veckan. Fel häst vann sista avdelningen. Manfred, du var nära igen. Det var målfoto med Brother Bill. Ja, det där jackpotbolaget som vi har varit nära på 2 veckor i rad. Riktigt surt målfoto igen, där man får vänta i nästan 2 minuter då på resultatet. Så där hade vi kunnat få bra betalt. 55 000 hade den gett om den hade vunnit. Nu satte vi ju 7:an ändå, så man får väl vara nöjd för det lilla, så att säga. Det är lite skillnad på 4 och 55 bara. Ja. Nej, den var bra, Brother Bill. Men ja, som sagt, vi har haft några målfoton emot oss på slutet, så att man är 51 miljoner extra i potten här, och vi tänkte ta tillbaka de pengarna denna vecka. Så. Ja. Inne förra veckan. Och ja, det hoppas vi verkligen på, för att det kan vi nämna också att förra året, just den här lördagen, så satte vi 200 kronors andelarna till över 20 000 per system, och med 560 så tror jag vi kom upp i runt 28 000 kronor per system den just den här lördagen, så att vi har lite att leva upp till. Ja. Vi kastar oss in i första avdelningen här då, och där har vi en favorit i nummer 11.
Unico Bro Line från Sofia Aronsson. Mm. Det är vi väl inne på att det är helt rätt favorit, trots bakspår här. Om det är ingen Felix Auto att stångas mot den här gången. Nej, precis. De har ju gått upp och gör det bra i gulddivisionen och högsta klassen här. De som Unico Broland hade problem med i vintras här. Så att, ja, nu är det betydligt enklare emot den här silverdivisionen. Så att, och voltstart, ja, då blir det ju inte riktigt samma rusning. Så att, men då kommer styrkan att avgöra. Mm. Ja, jag tycker kanske framförallt att en av de sakerna som talar för inte bara är det bästa hästen i fältet, det kan man nog vara ganska överens om, men det är faktiskt ganska många hästar här som går absolut bäst i jänkevagn, och nu när det är voltstart så är det ju många som får växla ner, medan den här går ju i stort sett alltid i vanlig vagn, och det är ju inte riktigt som det, så att den här hästen behövde fler fördelar gentemot sina motståndare, men nu tycker vi väl ändå att den har kraftig fördel av det, och har ett lopp i kroppen också. Spurten nu senast på Solvalla var som vanligt ettrig. Så att, det är väl kanske lite frågan om det blir ett offensivt upplägg eller inte. Men oavsett så ska Axel Wallas långa upplopp gynna den här hästen också. Så att, jag tycker det är en given första häst. Och vi är väl inne på att det är ett eventuellt spikbud också. Ja, precis. Det är en tänkbar spik. Men Sofia Aronsson varnar för att det kanske kan behövas något lopp till i kroppen för att vara helt på topp. Men vi tycker ändå det är roligt att det är kuskbyte. För nu ska vi, det kommer att vara på många av de här som Erik Adelsson är ordinarie körsvän på. För han fick ju några dagars avstängning för att han störde ekipage när det var nere på Halmstad. Och det drabbade ju den här helgen, men han kommer att få köra häst imorgon igen, så han får nya chanser. Men Mats E. Ljus är jätteintressant upp på Unico Brola. Vad vi är inne på med är väl att kanske ett Champlain är lite översträckad, för det är inte alls givet att den tar ledningen här, trots att det är klart bästa spåret här i voltstarten, men den är ganska ny i silverdivisionen och det saknas inte motbud i spetsstriden. Och det kanske kan bli lite kubbning där framme om positionerna så, som kan gynna våran bakspårshäst lite extra. Samtidigt har vi ju sett också att det ofta blir omstart i första avdelningen på V75. Att de har lite lättare att blåsa omstart där, för det är väl gynnande för omsättningen, kan väl vara en konspirationsteori kanske. Mm. Så när det blir omstart i voltstart så gynnar det ofta den bästa hästen från bakspår. De från framspår lägger iväg lite mer och slösar mer krafter. Jag är lite inne på att Sex Amonero Rock, som visade näst sist att han kan öppna riktigt vast i voltstart, skulle kunna lugga Champlain på spets. Även två Deep Pockets är startsnabb och där. Och spår 2 behöver inte vara så dåligt med såna här bra hästar. 3 That's So Cool är också startsnabb. Men 2 och 3 borde väl släppa till 6:an. Så 6 är mitt spetsbud här och kanske ett tänkbart lås ihop med Unico Broline. Mm. Sjukadantiskt då, den har ni varit inne på lite. Ja, absolut. Men det är väl en av de här hästarna som jag är inne på är kraftigt gynnad av jänkavagnar. Det var länge sedan nu det kändes som att ni gick i både voltstart och i vanlig vagn. Så att, och nu senast så tycker jag faktiskt att den utmanade väl ADS så lite efter ett perfekt lopp, men på en icke-passande distans för Galantis. Men ja, jag tycker nog att den borde kanske vinna det där loppet för att få ett överbetyg. Så att, lite tveksamt var den hamnar också, eftersom det är så ovant för den hästen med voltstart. Och är väl inte den snabbaste ut heller, samtidigt som det finns en hel del som man får ha nämnt i fältet som kan öppna. Så att det är lite vingelrisk. Så att, jag tror att jag säger att jag passar på Galantis den här gången. Mm. Ja, men en till vi kan nämna är ju en jättekuskförstärkt häst i 12 Golden Guard som vi har varit inne på, som vi hittar, som liksom som gör bra lopp hela tiden och kommer att duga bra i silver här. 2% på en sån fin häst där, men och spår 12 är som bekant mycket bättre i voltstart än när det är autostart.
Ja. Och den här hästen är ju också, jag kan inte säga gynnad av vanlig vagn, men den brukar gå i vanlig vagn, så att det är ju också, det kan man också ta med i beräkningen att den växlar inte ner på samma sätt som en hel del andra i det här fältet. Ja. Nej. Så sammanfattar vi första avdelningen, så säger vi att 11 Unico Broline är klart första sträcket, tänkbart chansvig för dem som tippar lite smått, och vill man gardera så är det främst 6 Armonero Rock, eventuellt 1 Champlain även om den är översträckad, och 12 Golden Guard. Har jag förstått rätt då? Det har du. Ja, precis. Det är Deep Pockets och That's So Cool är inget som är sträckvärt, tycker ni, från eventuellt ryggledaren? Alltså That's So Cool brukar ha jättesvårt på V75. Jag vet att jag kollade igenom statistiken som den har på V75, och med vetläggen har den aldrig vunnit på V75, och då har den ändå haft väldigt många gånger den har haft bra lägen och inte riktigt till, så att ja. Och Deep Pockets tror jag absolut bäst på kort distans och i ledningen, och det är väl långsiktigt att den körs i ledningen och att den räcker. Då fyller jag i 11 som ett potentiellt spik, och så lägger jag ett liten markering på nummer 6 där som Manfred pratade om, som eventuellt lås. Jajamän. Så trillar vi vidare till andra avdelningen då. Och här har vi ett automedel över, ett lopp över medeldistans, och det är väldigt jämnt sträckat här. Men favorit just nu är i alla fall nummer 9, Real Scotch. Ja, det är vi väl inne på, att det är en häst som trivs bäst i spets, så då är ju bakspåret lite, eller extremt chansartat, men här ska man lätta med barfota bak, och det är första gången Magnus har ljus upp, så att lite intressant är det ändå, men som favorit så är det absolut inget vi går på. Bland de andra betrodda så finner vi ju Swish the Cash som har lite att bevisa, men ska ju vara en riktigt bra häst för klassen såklart, och nu blir det fint utgångsläge. Så den är givetvis tänkbar, men 2 Laredo Boko är väl jag inne på, jag skulle kunna vara första hästen här. Blir barfota runt om, och Robert låter så väldigt uppåt i intervjuer att det här är en häst som han tror ska kunna inte bara vara med i derbyvalen utan ta sig till final derbyt senare i höst. Då behöver han börja visa lite och få lite hårdhet, och då är ju det här ett perfekt lopp för den egentligen. Men jag vet att du har ett par intressanta här, Jens. Ja, vi börjar med nummer 9, Real Scotch. Så ja, stallet är ju inne som du sa också, att den är klart bäst i där fram i spets, men jag tycker man har sett den när den har gått bakifrån att den travar inte riktigt bra. Det är klart innan han kommer ner till innespår, så att det är klart att första Magnus Ljus är ju alltid intressant, men ja, hästens, vad man säger, hästens kännetecken finns ju kvar även om Magnus kör, så att jag tycker den är lite, det är inget fel på hästen, men en tveksam favorit kan jag tycka. Tycker väl att det finns ett par intressanta bud som inte har nämnts som vi kan nämna. Nummer 7, Roll Control, tyckte jag är en ganska fin här som Jörgen Westholm har. Nu är det andra gången i jänkarvagn, och hästen hade ett liknande läge första gången den testade på. Det såg ut som att den kunde öppna ganska bra med biken, men det blev galopp kort efter start. Men den tog Jörgen Westholm på sig, så att det var inte jänkarvagnens fel så att säga. Så att jag tror att hästen kan öppna ganska bra och hamna vettigt till. Dock inte i spets, för den tror jag rätt sagt att de har ett Findals chassör tar. Den här hästen vann ju ett lite enklare lopp när den på Halmstad senast på sprintermästardagen. Då den spetsade och släppte och kom ut från tredje invändigt, och det var klart bra, det var ett enklare gäng, men lite för lågt sträckad nu, och tycker den tidig på läge och bevisat starten. Men kanske roligaste nu tycker jag ändå nummer 6 Spectre är, som var ute på V75 på Kalmar i ett ganska bra lopp och fick en omöjlig resa och var över i tredje spåret stora delar av loppet, men sista biten var det faktiskt riktigt lavat intryck över mål. Jag har sett hästen varenda gång den har gått i jänkarvagn, och det är en helt annan häst. Det finns en helt annan fart på styrka i den. Och nedstocken är tyst på 5, kan öppna hyfsat, och framförallt intressant med Rickard N. Skoglund upp. Det är Paul Mahoney som har kört i varenda gång den har gått i bike. Tycker det är lite plus, och till 1% i ett öppet lopp så tycker jag den kan vara värd att varna för. Mm. Så om vi summerar, vill ni ha med Swiss Cash och 9
green scotch på lappen till att börja med, eller nöjer vi oss med 1, 2, 6, 7? Ja, 1, 2, 3, 6, 7 i första hand. 9 kommer nog komma med ändå. Ja. Va? Men vi säger 1, 2, 3, 6, 7 till att börja med då. Så, som sagt, vi bygger ju bara en ram här, så att det är inget definitivt klart system. Ja, vi kan nämna mer. Vincentius var fin där på första barfota runt om sist och fick vinna där på Tingsryd. Och, det är klart ett jättefint läge, utgångsläge nu, men den går ju upp lite i klass. Men till 2% så om man målar på ordentligt så kan han vara tänkbar också. Ja. Vi går vidare till tredje avdelningen då, och där har vi första kortloppet, och det är de innersta hästarna som är mest betrodda, men allra störst är förra veckans vinnare nummer 6, eller förra veckans vinnare nummer 6, eller nummer 3, Blackfire. Han hade sex förra veckan. Ja, det stämmer. Det stämmer gott. Vinner han igen? Lite tveksam faktiskt. Det är klart att hästen var kraftigt uppåt nu sist, och det var första gången med jänkarvagn. Framförallt så öppnade hästen på ett helt annat sätt än vad den gjort tidigare. Så att på tre nu så finns det ju möjligheter att komma bra på det. Men det var väl inte några riktiga startraketer emot den gången, och det finns det ju den här gången. Nummer 1, Global Believer, är ju väldigt snabb ut från början och brukar kunna ta sig till ledningen från de här spåren. Hästen har ju varit väldigt bra på kort distans med barfota och jänkarvagn när den fått kort med den utrustning på den distansen. Men också nummer 7, Almas Kaviar, som också är riktigt, riktigt snabb ut. Kanske inte de första stegen, men hästen har en väldig acceleration, så att det finns på kartan att det blir mothugg om spets här för nummer 3, Blackfire. Och dessutom kommer nog Mika Fors testa med nummer 2, Cobra, som går absolut bäst i ledningen. Eller vad säger man för? Ja, det är den de har. Många gnäller på att den bryter så i loppen. Och ja, just det. Såg den ju konstigt ut och igen då, och var inte körbar riktigt. Så att där är man väl jätteinne på att den löper ut bättre om den kommer ner på innerspåret. Så att Gocciadoro är ju inne på att han tycker att han borde testa för spets här, och då. Och en sån körorder, den duckar ju inte Mika Fors för, utan då kommer han nog bomba. Den hinner nog inte med dem direkt bakom bilen med, utan, men jag menar, han kommer ju, han ligger ju redan i andra spår och bara kör framåt, så att han hade nog inte duckat utan körorder heller. Nej, han hade nog inte behövt det klartecknet, så att säga, men det är väl skönt att ha det i ryggen att tränaren vill se den i spets. Det brukar ju kuska gilla. Nej, men så att då kan det bli en utdragen körning när vi har både 1, 2, 3 och 7 startsnabba. Ja, och summa summarum så är vi lite inne på att det blir lite körning, och då tycker vi det gynnar nummer 4, Inspiration, kraftigt, som har ju varit riktigt, riktigt på tårna sista tiden. Hästen har ju alltid haft mycket inombords som inte riktigt fått ut det, men senaste månaden framförallt har det ju hänt någonting, och hästen har ju mött Cobra också och varit riktigt, riktigt bra i de starterna. Och nu senast på Halmstad så var det ju det här loppet när Hidalgo Heldia vann, där hästen körde ett starkt tempo och fick gå på lite för tidigt, så att den kunde väl varit bättre, men det var fel typ av lopp. Men den här gången är vi väl inne på att det blir lite körning och tempo, och så som hästen har varit, så formstark som den har varit sista månaden, så tycker jag att det är ganska given första häst i det här loppet. Jag har ju liksom hyllat intrycket som den har visat sista tiden och kallat den för en av Sveriges absolut mest formstarkaste hästar. För den har verkligen sett ut som en dröm när den har varit som bäst. Och vi vill inne på att den vinner här och kan vara ett bra spikförslag. Mm. Ja, ett jättestarkt spikförslag. Den tog ju sig till och med till final i en tufft kval till Kungapokalen där tidigare i vår, så att och gick ändå bra i finalen, men fick inte med sig några pengar därifrån, och kunde verkligen ha haft mycket mer på kontot. Så att en sån här häst är kvar i klass 1
Och så nu den genomkörning den fick förra starten i, det gör att den är superaktuell här och ramlar ner bakom de här 3-4 startsnabba hästarna och få ett bra lopp där de andra lägger krutet tidigt, medan det långa upploppet är vi inne på kommer att passa Inspiration jättebra. Så att även om den skulle sitta så långt bak som typ tredje utvändigt eller någonting, och kan han bara då stöta ut någon och få en rygg in i sista sväng där och så styra på själv ut ur sista sväng, så tror jag att den är tuffast till slut över Axvallas långa upplopp. Och vi är inne på att det kan vara omgångens bästa spik just på det höga spelvärdet här, där många sprider sträcken, där är det läge att ta ställning. Låter som ni är klart för det. Vill man inte spika, så har vi ju nämnt dem som vi tror. Om vi ska nämna en bakom då, vem tror ni? Ja, det är väl åter en sån här som får Magnus A. Ljuse upp från ett risigt läge i 8 Highline Pellini. Stod ändå under 4 gånger pengarna i ett sånt här Margareta-lopp där det är 300 000 kronors lopp för 4-åringar. Visst, den fick inga pengar då, men nu går man tillbaka till skor och ja. Trots spåret så skulle den kunna komma ner i banan på bra sätt, så är den absolut tänkbar. Vi traskar vidare till fjärde avdelningen då, där vi har också väldigt jämnt spelat med en knapp favorit nummer 8, Redless Dream med Johan Ornstein. Ja, där var vi väl ganska överens om att det kan vara en av omgångens mest översträckade, så när vi brukar sticka ut hakan med sånt så har vi fått äta upp det förut. Men det här är nog omgångens mest översträckade häst, tycker jag i alla fall. Nu har han gått jättebra med bike ett par starter i rad, men nu åker du på vanlig vagn när det är voltstart. Visst, det är fint utgångsläge där med innerspåret på tillägget där, men den är bara en av jättemånga här. Vi försöker hitta lite skrällar här, tycker jag, och vi sträcker på rätt rejält i loppet. Ja, och bästa hästen är väl klart inne på att det är nummer 13 It's a Girl, men den har inte fungerat nu på ett bra tag, men den har också varit ute i väldigt tuffa lopp. Det var på kval till Drottningens och det här 4-åringseliten förstod nu på Solvall under Elitloppshelgen, när man försökte köra med både barfota och bike och det funkade inte. Nu känns det väl som att hästen måste bevisa att den är så bra som vi tror att den är, men för vi tror att det är bästa hästen i fältet och det är rätt så intressant sträckprocent för hästens kapacitet, och nu har den ju även ett springspår. Får vi se hur hästen kan utnyttja det, för det finns väl lite på kartan att den kan komma fram hyfsat tidigt och ställa frågan, och kan den här få köra framåt och fungera som den ska, då ska det till en bra häst för att den ska förlora. Men sen samtidigt så måste man vara medveten om att den här har ju blandat och gett och har faktiskt inte fungerat riktigt bra sen i vintras. Så det måste man ta med i beräkningarna. Jag nämner några hästar till som jag tycker är intressanta. Nummer 11, Telma Emmen från Thomas Pettersson, är ju en ganska bra häst, och nu har hästen lyft sig på barfota balans. Det var bra när den vann första barfota i den senaste starten. 1% tycker jag lite. Och nummer 10, A Rose For You, som jag har följt väldigt, väldigt länge. Det här är en häst med ganska hög kapacitet, men är väldigt ojämn. Nu snackas det om att man ska ställa av hästen inom kort, så att vi får väl se hur hästen står sig här. Man låg lite lågt från stallhåll, men 0% med Kevin Oskarsson, och det är faktiskt ett riktigt stort plus när Kevin Oskarsson kör den här hästen. Hästen har levererat klart bäst då, så att till 0% och ett bra startspår och att den står bra inne, så tar jag med den ganska tidigt. Ja. Ja, precis. Böter till Manfred för han inte har stängt av telefon. Nej, precis. Alltid tillgänglig, så att säga. Nej, men vad...
Nej, men jag gillar ju spår 2 på tilläggsfållan med Dream of Money DE. Hans Krebas var ju den som var nyckeln till att det ramlade upp över 20 000 i utdelning här för ett år sedan på det där 200-kronorssystemet. När han kunde vinna med den här från ryggledan, invänder resa där. Och, men då var det ju första gången barfota runt om. Sen har man inte riktigt vågat rycka alla skorna. Men Hans Krebas brukar ju försöka ha ordningställt just den här helgen på Axvalla. Och det är hemmaplan för honom. Ja, den här hästen håller han ju högt i den låga klass den är kvar i. Och som sagt, jag är överens om att It's a Girl är bästa hästen. Det är liksom ingen... Det är ingen i matram emot den här gången, så att säga. Nej. Så att, ja. Nej, men många sträck. Ja. Vi nämner väl också på startvaten, så får vi nämna någon. Nummer 5, The Rocket, tycker jag är en ganska bra häst för det här loppet. Nu är den väl klart bäst i jänkarvagnen, såklart. Men 3% är för lite. Det är ju också så att i den här typen av lopp har både nu på Halmstad mest... för 2 veckor sedan, men även nu senast på Åring tror jag, så har det varit så att det känns som att hästarna på tillägg har höjt sig väldigt mycket gentemot dem på startfållan. Men de på startfållan har i slutet har de visat sig stå sig ganska bra. Så att ja, man vill inte falla in i samma misstag igen. Nu är det väl plus för dem där bak att det här långa upploppet på Axevalla, det är ju väldigt svårt att ta någonting på Halmstad. Har man ju lärt sig lite, många års erfarenhet, men det har varit lite samma karaktär, att det har känts som de hästarna på start har varit av det blekaste slaget, men de har ändå visat sig hålla ganska bra. Ja, och den här 5 The Rocket har ju gått bra från snävt spår i voltstart. När man ryckte skorna första gången i våras här, så var den i princip ospelad och var 2:a från spår 4 i volten, så att hon klarar nog absolut spår 5 också, så att, och kan gå med vanlig vagn. Så att, där är vi inte så oroliga. Springspår 6, Samedi, den är ju givetvis tidig på att den är bästa hästen på springspåren här. Och skulle kunna komma till ledningen. Ettan, Giannas Love, kan man ju nämna på att det är bästa spåret. Under 7%, och så är jättekusk plus där med Örjan Kihlström upp. Ja, för att det brukar ju vara tränarkört här, va, med Preben Sövik och så här. Ja. Jo, ja, men det brukar... Oh, jo, han körde jättebra med Hail Mary där. Ja, jo, precis. Nej, men... Men 1-7% kan vi väl köpa att han kör i ryggledan. Ja, okay. Köpa att han kör i ryggledan och chansar lite. Men ja. Även om man inte vill se det där som hände i onsdags, såklart. Det blir man ju bara... Det är ju nästan så att man undrar om de inte borde bötfälla och stänga av för att han inte har kört för bästa möjliga placering. Ja. Det finns ju trots allt en regel som säger att man måste köra för bästa tänkbara placering, och grejen är då att då bli sist med den som i starten innan var 2:a i elitloppsfinalen, och då blir sist i ett 5-6 hästars fält, det känns inte som att han körde för bästa position eller placeringen. Han hade otur med. Jo, så kan man ju säga med, att det är lite otur att han blir sist, men ja. Han hade ju alla möjligheter att backa ut tidigt och sätta sig tredje ytter. För att ledaren skulle, som saknade lite form där, att den skulle vika ner sig när den öppnar 7-tempo. Så det kunde man väl ha på känn. Så att det kanske var lite slarvigt att välja att sitta kvar i ryggledan när han märkte hur snabbt det hade gått första 400. Ja, det lämnade lite i övrigt att önska, så att säga. Ja. Vi hade 2 till som ni bara nämnde kort. Det var 14 Hera Sisu och 15 Pimpim Juli. Vill ni säga något kort? Ja, det är väl att Hera Sisu, den vann ju sist. Helt enkelt. Det är väl 2 lopp i kroppen för André, och den är väl... Precis. Den, och så ett spring. Jag har varit ner i sig, och den var ju uppåt sist, så...
Ja, och så springspår där ute kan man ju faktiskt hamna rätt bra på det från, men det finns ju viss vingelrisk, så att till 15% väljer vi ju bara nämna den så där. Det är inget jättehögt spelvärde, men den ska med på många streck. 15 Pimpim Jolie tände ju till ordentligt här på barfota runt om och vann 3 raka i lite enklare gäng med, och har varit struken, men då är det istället ett litet smygläge den här gången där den kan ta rygg på favoriten här och komma igenom lite från på innerspår en bit, så att spricker upp lite så ska den absolut kunna skrälla. Och sen visst är det lite märkligt, för att oftast när man har ett öppet lopp på V75, när man ser den här som har 3-1 i raden, så brukar det flyga iväg på procenten, men det har den inte gjort den här gången, så att nej, precis, det är med. Ja. Det är väl på läget kanske, att det är just det, att det just är bakspår på tillägg och att den inte har startat på ett tag. Ja, men vad man kan nämna också är samma som med Hera Sisu, att det här är också ny regi ganska nyligen. Det är ju de här 3 starterna i Sofia Aronssons regi, så den har ju tänt till ordentligt på miljöombytet och omlagd träning såklart. Men är väldigt beskedliga gäng. Det är sant, men när de bara vinner så kan de ju inte hjälpa att de bara var anmälda till lättare gäng. den kanske hade vunnit även om hon hade varit en lite tuffare emot också. Det vet vi ju inte. Nej, vi går vidare till 5 avdelningen. Vi summerar 4 avdelningen med många streck och går vidare till 5 avdelningen där vi har en favorit nummer 1, LL Royal och Robban Berg. Ja, det tycker jag faktiskt är en tänkbar spik, just på att det inte är så många startkanoner utvändigt och det är lång distans, och då finns alltid risken och chansen att en sån stor favorit kan få hålla ledningen där, att de andra ger upp lite om de ser att det inte är riktigt lätt att ta spets från den. Dessutom har den en stallkamrat precis sida vid sida, så skulle någon snabbstarta utanför och överflygla den från start, så tror jag ju inte Rickard än kommer att göra allt för att hålla den fast på innerspår, om man säger så. Han kör en 1-procentare, så att han kommer köra efter för att få bästa möjliga placering, så därför så kommer han vara intresserad av att släppa ut favoriten till dödens och få andra ytter själv. Nej. Nej, men LL Royal kanske kan få ta över av flera andra där framme också om man inte kan hålla spets, så att det är stor chans att den här sitter i ledningen av olika anledningar. Därför är det en bra favorit. På lång distans så vågar heller inte kuskarna köra i samma utsträckning. De väntar ofta lite för länge. Så det är faktiskt lite oftare ledaren rinner undan i längre distanser än på medeldistanser. Kan vi säga också. Och en favorit i spets, ja, skulle den inte trenda upp allt för mycket så, och stanna här runt 45%, så tycker jag att det är en tänkbar spik. Loppet är vidöppet bakom, så att ska man gardera så krävs ganska många streck. Ja, jag är väl inte riktigt lika övertygad om den här hästen. Jag inser att spetschansen är, jag tycker att hästen, jag tror att hästen sen tar ledningen helt enkelt. Jag tycker inte det finns väl några startsnabba. 4 Santos de Castella är ju startsnabb, men jag tycker att den här hästen är så pass snabb ut från innan så att den ska ta ledningen, men 44-45. 7 är väl startsnabb, va? Ja, absolut. 44-45% just nu, det tycker jag är lite mycket, för det här är inte någon kioskvältare i min bok, att den bara skulle gå ut och vinna på V75. Jag tycker att det finns ett par tänkbara bakom, framförallt nummer 12, King of Greenwood, som jag tycker går bra där, precis varenda gång. Nu växte de ju ner senast när det var voltstart, eller man var tvungen att växa ner och köra med vanlig vagn, men hästen gick precis lika bra som den brukar göra, och det känns som att den här hästen levererar jättefina avslutningar varje gång, och spår 12 är väl kanske inte det roligaste, men det har hästen haft innan. Hästen har vunnit V75 från spår 12 på Jägersro i april. Och det här långa upploppet som Axevall har, tror jag kan gynna hästen. Och 5% tycker jag är väldigt, väldigt lite. En av omgångens mest understackade hästar, skulle jag vilja säga.
Ja, precis. Vad vi kan nämna då är att den gången den vann med bricka 12, då blev den också nedstruken till 11:e spåret, och det har den blivit här med. Det gör väldigt stor skillnad just statistiskt sett. Att starta från spår 11 istället för spår 12 bakom bilen är ganska så stor skillnad faktiskt. Ja, nästan... den gången på Jägers var det ju otroligt mycket galopper också, det måste man ta med i beräkningen. Ja, men... det är ändå bra att vinna från bakspår på Jägers oavsett när det är de klasserna. Ja, vad hade vi mer här? Vi tyckte väl att åtta Aragonas är vi väl inne på att den är lite översträckad från det läget. Den är ju helt ny i klassen, precis kommit över klassgränsen där, så att är det översträckat. Ja, från Unterstein. Jag tycker Untersteins båda duo är väl rätt så intressanta. Fubrav och Santana var du inne på där, att den var startsnabbel, vilket den är. Nu var ju hästen, tycker hästen startade lite tveksamt hos Unterstein, men nu senast var det lite mer spända linor. Den var ju jättebra i det här amatörloppet på Sprintermästarkvällen. Det kördes friskt i det loppet också. Och den här hästen höll ju på att vinna just den här tävlingsdagen förra året på Axevalla mot någon av Gucciadoros där. Jag minns inte riktigt vilken det var, men det hade ju dragit upp vår V75-vinst, eller hur Manfred? Ja, precis. Det var till och med mot en Ängvärda häst där, Sion Font. Ja, just det. Ett klass 1-lopp den gången med, så att... Ja, det hade kunnat öka utdelningarna där såklart. 9 Turell då, kanske folk glömmer bort lite grann denna gången. Det var ju den som vek ner sig lite grann från ledningen på Halmstad som favorit efter ett uppförstått målfot. Ja. Och det har väl varit lite tveksam form, men nu är det faktiskt andra gången i en jänkarvagn. Första gången så blev det ju galopp, men det var ju den här V75-finalsdagen på Solvalla när det var väldigt krävande banan, så jag tycker inte man ska döma hästen för den galoppen. Tycker att den kan vara ganska, ganska tidigt bakom favoriten. Nej, den går ju säkert framåt rätt rejält med det loppet i kroppen sist, att det tog emot lite till slut. Det var ju tråkigt att se, men och de som stod på mållinjen trodde ju verkligen att den hade vunnit. Det stod ju ett gäng där och jublade när det gick i mål. Jag stod nära mållinjen, och jag var helt övertygad om att den hade... Ja, det var andra där som hade tydligen som hade jublat, och sen gick de in och trodde den hade vunnit med huvudhals nästan och sa till alla att nej, den där vann och så var det dröjde ju 5 minuter säkert, 5-6 minuter innan vi fick fotot där. Så den var ju också en tung förlust för våra andelsspel där, när vi hade den som omgångens bästa spik på att det var ett så fint spetsläge. Men då gå från favorit i samma klass till att vara 5% gången efter när den nu har fått det loppet i kroppen och så biken åker på. Den kan ju få faktiskt ryggledaren på ettan här. Ja, jag ska precis säga det. Ja, och så med ett långt upplopp, om någon i dödens tröttnar så kan det verkligen vara en rolig skräll där. Har vi nämnt 10 Elegant CN, den är också lågt sträckad och har gjort det bra på Solvalla. Var ju betrodd i det här loppet, eller Radja Vrijthout vann på Elitloppssöndagen. Nu är den helt bortglömd. 5 Abyss Wise Ass, du brukar ha koll på Gucciadoro. Ja, jag kollade lite på de intervjuerna, det låter väl inte som om det är något... superextra här. Det vad vi kan nämna är ju att det är ett rejält kusk plus, och det är ju ett statistikläge som är spår 5 bakom bil. Det har man är ju det kusk plus? Är det kusk plus? Ja, precis. Jag ska sluta nu. Ja. Nej, precis. Nej, men som vi säger, ska man gardera loppet så är det väldigt många bakom. Ja, så här hör ni. Manfred tänkbar, kanske spik på hans system. Jens lite mer tveksam, men så kan det vara. Man är inte alltid överens. Vi går vidare till 6:e avdelningen där vi får ett styrkeprov över 3140 meter. Och favorit är det nummer 6 Under Armour, tror, som är knapp favorit just nu. Ja, de är
Underarmor och Parker är exakt lika mycket sträckade nästan. 28,23 och 28,07. Så vi säger att nummer 12, Parker, är favorit med 0,2%. Då säger jag att det är en tveksam favorit. Jag tycker att den här som har visat 4 galopper i rad. Och inget kuskplus den här gången. Nej, jag tror det är betydligt mer på nummer 6, Under Armour. Jag tycker hästen har visat... Jag har ju pratat lite om att den har varit lite sämre sista tiden, men jag tycker faktiskt inte den har varit det. Hästen har ju varit klart på i sådana här långlopp. Nu, näst senast var den ute i en V75-final på Solvalla. Där Charlie Brown efter vann och hästen fick halva lite i spåren och höll ändå ganska bra. Det är faktiskt ganska stor skillnad att gå ut och vinna sådana här stegelopp jämfört med att vara ute i V75-finalen. Så jag tycker den insatsen var klart godkänd. Mm. Och 12 Parker tycker jag det pratas om varenda gång. Det är ju en fin häst, men nu har den ju varit väldigt tveksam sista tiden. Inte bara att den har galopperat i förväntade situationer, det har faktiskt varit lite omotiverade galopper också. Och även sen tidigare så tycker jag faktiskt att den här hästen är liksom klart bäst när den går i jänkarvagn. Så att jag är lite skeptisk till hästens möjligheter den här gången, även om den naturligtvis är en väldigt bra häst för det här loppet. Ja, precis. Den tog ju etta i fjol där på hösten när den klättrade i klasserna där, men den slog ju faktiskt inte stallkamraten Santos de Castella i finalen där i klass 1 förra hösten där som vi pratade om i loppet innan här. Så att ja, det är väl en häst som det alltid snackas om, men den får visa lite mer först. Vi spelar med Under Armour som första sträck här och jag gillar ju 9 Even Steven som nu får spå 4 i volten, vilket är lite trist, men Fleming brukar ju ställa i ordning till de här helgerna. Han gillar ju att visa upp sina hästar på Axvalla och han gillar det långa upploppet. Den här radade upp 4 raka på långa distanser i slutet på förra säsongen och i årsdebuten, så att det blir att det blir vanlig vagn tillbakaväxlat till det tycker jag inte är så farligt på just den här. Och andra platsen på Charlottenlund på medeldistans sist, det var ju att Flemmingen trodde nog han bara skulle plocka ner den där ledaren. Han kröp ner i rygg ledaren och sen när han gick ut så sköt det till hyggligt, men den tar inte så hårt på heller den andra platsen. Jag kommer bita bättre över det här upploppet, så 9 Even Steven tycker jag är tidig. Har vi någon mer? Ja, du hade... Ja, alltså man kan väl säga nummer 13 Häftaram, men det är ju alltid väldigt mycket inte mycket streck på, men det pratas alltid väldigt väl om den här hästen. Jag är väl lite skeptisk och kanske också lite trött på den här hästen, för jag tycker det blir väldigt, för varje bra prestation så är det väldigt väldigt många tveksamheter i de andra starterna. Galoppen framför allt. Nu när den vann på Rättvik så var den ju bra såklart. Den fick ju ändå göra lite jobb och så, men det var en hel del hästar som underpresterade det där loppet, så att jag tycker att den prestationen blev lite övervärderad faktiskt. Intressant såklart med Magnus A. Djuse på en sån här häst som har svårt att leverera enligt sitt rykte. Det är första gången Magnus A. Djuse kör, så att det kan väl vara det kan man väl ta fäste på så, men det blir ju alltid väldigt mycket streck på den här hästen, och jo, han upp mot 15% kommer det nog vara, och det, ja, jag är inte så sugen på det faktiskt. Nej, och skillnaden var ju när vi var ute, när vi nämnde den tidigt i tipsen tidigare här i våras, framförallt där i april när den var 2, då var det ju första skorycket där, men då var det ju en klass lägre, det var ju klass 1 fortfarande, och så gick vi på den där den stod bra inne på Solvalla, en V86 starten efter, då var det första gången med bike, men då blev det galopp, så att det har ju varit lite ändringar vi har försökt att gå på den, men nu har den gått upp och möter mycket tuffare hästar, plus att den inte har visat, precis som du säger, den har inte visat det där att den är riktigt där. Sen kan det ju vara lite turbulens i stallet med sånt påverkar också. Jasmin Ising blir väl av med sin största hästägare där nu en period,
Så att där försöker de att hitta lite andra ägarkonstellationer till hästarna. Och jag tror att det här är en av dem som är till salu. Ja, precis. Den står fortfarande på Philip Consulting. Så att den här är till salu. Men jag vill nämna också en häst som går lite under raden. Och det är nummer 4, Boke Palema, som jag tyckte var riktigt, riktigt, riktigt bra i den senaste starten i ett enklare gäng. Den hästen gick i över tredje spår en väldigt stor del av loppet, men hade faktiskt greppet när galoppen kom. Den här hästen känns riktigt stark, och nu vet jag att man har testat i lite olika delar av sin karriär och köra den barfota runt om. Men den har aldrig lyckats, utan den har alltid blivit galopp. Det blev ju nu också senast, men ändå intressant att man väljer att fortsätta att köra med barfota balans och chansa på det den här gången. Det är väl inget jättetidigt bud, men Hans Krebas brukar ha en förmåga att kunna skrälla till när Axevalla arrangerar V75 eller andra större tävlingar. Ja, under 1% med, så att den är väl sträckad därefter också. Ja, absolut. Nej, men så ser det ut. Mm. Då har vi fått en bild av sjätte avdelningen då, där vi sa att vi tror mest på nummer 6, Under Armour, och tidig där bakom nummer 9, Even Steven. Och självklart får man väl kanske sträcka Parker om man tar ett par stycken. Ja, precis. Jag vet inte, har vi nämnt 11 Cab Frontline någonting? Den blir ju, det blir ju bästa springspåret där innanför Parker. Och Thomas Pettersson är duktig där, så att ja, men här aviserar de skor. Men han har ju varit ute i klassen i flera starter här nu, så att ja, den är tänkbar också när man sträcker på många. Mm. Vi går vidare. Vi har en avdelning kvar att avverka, och här har vi omgångens största favorit i nummer 6, Admiral As, som var tvåa senast. 67% bara. Ja, det är väldigt, väldigt mycket. Alla tre var helt inne på det. Det är vansinnigt mycket. När jag kollade sträckan första gången och såg vart det barkade, så hade jag hade väl inte gjort någon analys av vad sträckan skulle landa, men jag tänkte väl kanske att det skulle vara kanske 40 och inte, absolut inte över 55-60. Favorit, fine. Men jag vet inte riktigt varför. Det är klart att hästen ska ha en hög sträckprocent, men ja, det var ju ändå ett litet tag sedan innan den levererade en vinst i ett riktigt bra lopp. Ja. Utan att vara dålig. Den gjorde en bra insats nu på Halmstad senast också, men ja, 67% är alldeles för mycket. Jag skulle ranka den som första häst i loppet faktiskt. Nej, det skulle inte jag heller. Jag kan ju bara flika in en sak, och det är ju ett, hästen har rytmiska problem. Alltså, den är inte alltid rytmisk i loppen. Två, den är inte direkt så där tvärspidig när man styr ut i... Sen har den ju en urstark långspurt, men den är liksom inte tvärspidig i tredje spår, vilket gör att den missgynnas ju av gulddivisionen, för att det måste man ju nästan vara tvärspidig för att liksom hänga med. Och sen alla de här enkla segrarna som man har tagit liksom i brons och silver, det är liksom... Det är så skillnad på, och det såg man ju sist, att han gick ju jättebra, men alltså, du kan inte plocka liksom 7 längder i gulddivisionen, det går inte. Det är liksom, och han riskerar ju att hamna långt bak igen. Alltså, ja, ja, det var ju till och med på en väldigt, väldigt färsk guldhäst som den inte kunde göra det, så det visar ju. Och den här hästen är också väldigt färsk. Och det har ju diskuterats lite grann, men vad är det som har hänt med Admiral As, liksom, så att den har blivit sämre så, men alltså vad är det som gjort att den inte har vunnit? Och min enkla analys av det är ju helt enkelt att den är i en helt annan klass nu. Mm. Där man inte kan gå ut och vinna på det sättet som den gjorde i brons och silver. Nej, precis. Den gick ju, det såg ju väldigt segt ut sist också. Sen så tog den ju tag i grejerna, precis som du säger Per, så har den ju en bra långspurt, att den, när den väl får upp farten så håller han den, då kan den hålla den ett bra tag, men det accelererade inte alls när han lyfte ut, och det såg segt ut, och sen så nyper den andra plats
på de här mirakeländringarna som man gjorde och körde utan käkrem som skulle vara som skulle vara nyckeln enligt Rejo där. Men ja, nej, det här är en favorit i fara. Ja. Framförallt så är det en kraft. Visst förstås rätt här nu. Vi säger ju inte att han inte kan vinna. Det är inte det vi säger. Vi säger bara att 67% är löjligt högt. Ja, absolut. Det är svårt att se att någon annan ska, just för att det är ett jämnt lopp, så är det svårt att sätta en annan som given före på sträcken. Men, ja. Men på spelvärdet så måste man nästan ranka ner något snäpp. Det är omöjligt att gå på den i sista, för värdet kommer inte stiga en krona om den vinner, och då blir det lite som förra veckan där att ja, det händer inget med värdet och så där. Det är många kommer sitta med spik på den, så därför är det verkligen givet att gardera här. Vi är ju inne på att Milligan School ska kunna snabbstarta här en bit ut i banan. Visade jätteuppåt form näst sist och var bra även gången efter med lång resa, även om det bara blev en femte plats, men den är ju ojämn och så, men på lång distans har den ju extremt bra statistik, och det är titelförsvararen i det här loppet, så att vi är inne på att den skulle kunna bomba till spets här och dra på i ett bra tempo och kanske rinna undan. Ja, framförallt så är den ju alltid i ordning just i det här loppet. Lite grann samma som till då det stora pris. Den, det känns som att den, även nu var den bra i vintras när man nått V75-lopp också, men sen har den ju varit väldigt, väldigt ojämn. Men jag tror kanske inte att det kanske inte att den är så ojämn egentligen, utan det är liksom att den numera i alla fall att den behöver den här långa distansen för att vara som allra bäst. Att den räcker inte riktigt till när det är kortare distanser, för att den har inte den här riktiga tvärspiden. Den tycker jag är tidig. Jag vill också flagga för nummer 5 Antonio Trott, som jag tyckte var väldigt bra när den var på Rättvik nu senast. Då startade hästen på en lite opassande medeldistans. Den här hästen är klart bäst på långlopp, och det har faktiskt väldigt bra gjort att den hann dit senast. För jag satt en bit bak och fick ju göra ganska mycket jobb sista rundan, så att det var klart bra gjort. Nu är det uppåt form och uppåt distans, så att säga, så att nummer 5 Antonio Trott är väldigt tidigt, tycker jag. Ja, och en som stod för en kraftig utvecklingskurva där i förra sommaren är ju 8 Upstate Face, som till och med tillhörde favoritsnacket här på Paralympiatravets final tidigare i våras. Nu är den totalt bortglömd på sträcken, och här kan det ju verkligen vara dags för lite att den kan hitta tillbaks till förra sommarens toppform där som den hittade fram på sensommaren. Spår 8, det är väl bara oddshöjande då egentligen, kan man väl säga. Ja. Det är väl därför den ligger så lågt på sträcken, men lång distans så borde den kunna hitta ner i banan och ja. Jag tycker väl liksom att den formen som man hade förra sommaren, jag tycker man såg lite grann av det i våras också. Det var ju hästen var ju kusligt fin när den var på Jägersro i kvalet till Paralympiatravet. Ja, absolut. Det var ganska bra hästar. Sen blev det ju lite fel nu med Elitloppet, där det blev inbjuden till, inte till loppet utan en plojomröstning, och då valde Adrian att avbryta sin satsning på Elitloppet, och sen har det blivit en galopp på Bjerke bara, så att det är väldigt svårt att sätta in den var den står just nu. Men 3%, om man jämför hästens kapacitet med Admiral A, som jag skulle säga snarlik, och ser då att nummer 8 Upstate Face har 3% mot 6 Admiral A's 67%, så är det givet vad spelvärdet ligger i alla fall. Ja, precis. Sen har vi Bledugers som var tvåa i loppet i fjol bakom Milligan School. Den är ju inte startsnabb, så att det spelar kanske inte så stor roll att det blir bakspår här. Den har faktiskt gått med skor på slutet, säger Frode, så att det inte ens lyser rött på barfota runt om, det är ju en bra grej. Det är ju så här dold barfota då, kan man ju säga. Här är han väl inne på att det kommer vara en bra insats, även om det är lite långt mellan starterna nu. Ja, den trivs ju jättebra på lång distans. Brukar ju få starta med de här massa tillägg och grejer i de långloppen den är ute i. Så att det är ju jättegynnsamt att vara på samma start med allihop här. Så att, ja,
Ja, den har ju varit igång väldigt länge. Den var ju liksom igång redan i vintras och körde rätt så mycket på V75 då. Ja, ja. Formintrycket har varit lite sisådär sista tiden. Jag tycker den har sett lite kantig ut, men barfota-balansen är ändå väldigt intressant. Jag har kollat upp lite grann när man har gått barfota runt om, och det har bara varit i stenhårda lopp. Märk väl att man ska tänka på när man har gått barfota runt om på lång distans, för det här är en gedigen långloppare, och det har varit två gånger i hårt på Hannovers lopp från de här dyra tilläggen som du nämner. Också en gång i år med stora pris. Så att det här loppet, även om det har hög dignitet, så har den inte riktigt den digniteten som de loppen har. Och till några procent bara, så tycker jag att vi är inne på att gardera halvbrett i alla fall. Och då tycker jag att det är... Absolut. Och vi kan nämna mer. Det, egentligen så går väl loppet och täcka på de här fem sträcken vi har pratat om, då känns det i princip heltäckt. Vad vi bara kan nämna är den här 3 Bear Time som trivs oerhört bra med så här långt upplopp. Det var vi faktiskt inne på i tipsen när han vann i mars. Då var han ute på Momarken där det också är väldigt långt upplopp. Då satt den sist mot hyggliga hästar för klassen, så att säga, och gjorde det jättebra och bara plockade ner dem. Och dessutom förra året på just den här tävlingsdagen så satt han också absolut sist i ett 12-hästarsfält in på upploppet, spurtade oerhört fort, då var det ju i silverdivisionen och blev 2, va? Så att det var den vi hade kunnat få som kunde ha höjt utdelningen ordentligt också den gången på vårat system där vi hade med den. Nu går den såklart, nu är den ganska så färsk i högsta klassen, men som sagt det är ett vanligt guldlopp med bara 150 000 i första pris, så att ja. med ett så här bra läge så kan den faktiskt spurta ner många här då vi inte tycker att det är vrålform bevisat hos riktigt de här betrodda då, va? Jag håller med, och om man bara ska leka med tanken att Admiral As galopperar direkt, så då är ju plötsligt så är ju 3% på Upstate Face ett skämt. Alltså, om man nu liksom... Det är ett skämt oavsett. Så att, ja, jo, det är det ju, men jag menar just procenten på de andra hästarna emot om en sån som Admiral As försvinner är ju väldigt låga allihop. Ja, ja, ja. Jag skulle också, oavsett vad man än tycker, så det här är nästan ett måste att gardera på ett speciellt på ett andelsspel. Spikar den här på ett andelssystem, då kan man lika lägga ner, tycker jag. Så var det jag. Ja, jo, men precis. Men det blir lite så. Det blir lite så, för man skulle kunna sitta med alla rätt inför sista avdelningen och så ser man liksom, ja, det är 4000 på den. Och ja, så har man ingen annan häst, liksom. Det finns inget att hoppas på egentligen. Det är liksom så. Däremot så kan värdet istället på en annan häst då gå till 60-70 000, fast det bara ger fem papp med Admiral As och det ger 80 000 med Upstate Face till exempel, så att, eller Bledugers. Så att det är ju för att få till systemet riktigt bra, så är det också väldigt viktigt att gardera det loppet. Dessutom kursminus, ja. Ja. Ja, exakt. Nej, men vi ska väl nämna det innan vi avslutar också, att det här mallen som ni ser här är ju på Manfreds andelssystem. Mina andelssystem kanske ser lite annorlunda ut. Det är inte säkert att jag går på Inspiration till exempel. Jag kommer ju ha lite mindre att spela för, så att 50-lappen kommer jag nog chansa en hel del. Kanske spika någon jätteintressant 10% eller någonting i den stilen. Och på 100-kronorssystemet så försöker jag väl att lägga en rad som är någorlunda. Men 50-kronorssystemet kommer bli en liten chansrad. Så att vi får se. Men det här är ursprungliga tanken i alla fall. Men det går ju även att hålla utkik under lördagen, för vi kommer ju posta lite videos och lite inlägg och sådär under tiden vi är på banan. Så hör vi någonting så kommer vi givetvis att dela med oss av det, och då in på Facebook och titta trav.se där, så kommer ni se i flödet där med, om vi har något matnyttigt och lite intervjuer och lite sånt där. Så att håll koll i flödet under lördags eftermiddagen där, så får vi se. Så ses vi väl där förhoppningsvis, annars får ni ha det så bra, och
Det kommer även komma ut en video för söndagens V75. Så att, ha det så bra så länge, så görs vi. Amen. Glöm inte, tumme upp.